Hej och välkomna till en helt ny video. I denna video ska jag öppna och testa den här primen. Alltså jag är så sjukt taggad för att den här är jättesällsynt vad jag vet. Så en av världens sällsyntaste tror jag faktiskt den var. Men nu testar vi. Den ska smaka körsbär. Ja, den luktar faktiskt lite körsbär gott alltså. Då testar vi den här primen. Och den smakar inte så mycket. Den smakar blandsaft. Alltså alla prime har ju en gemensam i smak. Blandsaft. Alltså alla smakar ju saft. Men lite skillnad är det och så på alla. Den här smakar saft, pyttelite körsbär och kallt. Den smakar kallt skulle jag säga. Blandsaft och kallt. Nu vet jag inte hur kallt kan smaka någonting, men alltså den, ja, den var god. Jag skulle faktiskt tänka mig att köpa den här om, ni vet, så här varm sommardag när det är så varmt att man svettas, man vill bara ha något att dricka. Då skulle jag faktiskt köpa den här. Den är iskall, den är god, så jag skulle säga att det här nästan är den godaste primen jag har testat än så länge. Så se den här testaren, för den är värd att köpa. Jag köpte den för typ 37 kronor tror jag det var. Inte så farligt. Ja, jag är nöjd med den här ska jag säga. Och när jag spelar in det här, då är det snart dags för folkrace faktiskt. Första folkrace-tävlingen för i år. För när jag spelar in det här, då är det 19 april. Fredag, 19 april, en fredag, klockan är 7:15 på kvällen, så imorgon vid 7:30 på morgonen, då åker jag på folkrace i Askersund. Men på videorna kommer det nog stå Tycke istället för Askersund, för att banan heter Tyckebanan, det är bara så liksom, så att banan heter Tyckebanan, området heter Tycke. Så det kommer stå liksom, jag är på folkrace Tycke typ. Då är det Askersund. Så att ni vet. Men testa den här primen om ni någon gång kan.